att skapa element dynamiskt. Så vi kollar på att ändra element och ta bort och flytta på element och nu hur man skapar nya element. Då kan man i den här dollarfunktionen skicka med en tagg så här, HTML-tagg. Så, och den måste vara på det här sättet. Observera det här då. Att $div, det kommer att ge mig alla div-taggar i dokumentet. Så säger jag här div.någonting, då kommer alla div-taggar att få den bakgrundsfärgen till exempel. Men säger jag så här, hake-div, den taggen, liksom HTML-taggen, då kommer den att skapa ett nytt element som är en div-tagg. Och nu kan jag ju, ja men titta vad roligt, här har jag använt den här fluent-stylen då. Stilen eller vad det kallas för. Så jag sätter, de kan ju ha attribut, HTML-elementen, det är ju det här id då till exempel. Och så då sätter jag id till mydiv4 och sen själva innehållet blir h1 och sen prepend betyder lägg det först då på den aktiva sidan. Och då kommer jag upp där. Och här ett alternativt sätt. Jag skulle kunna skriva en lång liksom radda. Jag kan ju skriva all HTML här i princip. Och skicka med till dollar då. Så, och det här är nog mellanting. Att här bygger jag på med attributen. Ja, det kanske jag inte kan förresten. Jag vet inte om jag kan skriva hur mycket HTML som helst. Eller om jag har inte provat. Eller om man enbart kan liksom skriva själva. Om ni förstår öppningstaggen och dess attribut. Men jag kan inte skriva kanske innehållet i div-taggen och avslutande div-taggen. Ni kan ju prova det själva. Jag brukar lära mig genom att prova saker. Och så läser jag lite och får lite förklarat så här. Åh, men så var det. Och sen provar jag lite. Och just det. Och det här med att man får flera element. Så med komma emellan här, då det betyder att jag vill ha elementet som heter id div 4 och div 5 här och ta bort dem. Så jag kan ju dra lite om det där med får jag skriva här då kanske. Det är det här som kallas en selector i CSS då. Och då har jQuery samma sätt att specificera selektorer som man har i CSS-regler. Så jag kan ta ett element, typ så här en H1, då skriver jag bara så. Vill jag ta en div som innehåller en paragraf, då kommer alla paragrafer i den diven. Det här blir lite översiktligt nu. Vi snackade om att skicka ut en länk till ett dokument. Vad heter det så här? 30 CSS selectors you must know. Eller något sådär. Så nyckelordet på Google. Det är CSS selector. Så nu jobbar jag med att specificera HTML-elementens namn. Så den här. Den här betyder ett direkt, alltså barnet, p-taggen måste vara direkt barn till div-taggen. Här kan det vara taggar som ligger emellan. Och har man då komma, div, komma p, det betyder alla div-taggar och alla p-taggar kommer att få de här egenskaperna man sätter. Så det var en. Man använder HTML-elementets namn. Sen det här med en klass då som man kan sätta. Då är det punkt i selektorn. Så my class. Jag har inte förberett något bra exempel på det här. Så kan man ju kombinera ihop det där. Alla divar som innehåller my class. Eller alla my class som innehåller en div. Eller alla my class 1 som innehåller my class 2 och så. Och den tredje varianten som är id, sådär. Så finns det andra varianter också då.
eftersom det var 30 som de tyckte var must know. Jag vet inte heller så. Jag kan definitivt inte så många. Men det är bra att känna till att det här är grunden då. Jaha, vad har vi mer då? Om man vill stoppa in en bild. Ni ser att det är lite samma stil det här. Så en IMG, här kan jag klämma in hela IMG-taggen. Här har jag till och med avslutat den. Och sen sätter jag bredden och på den och lägger till den. Den måste vi ju se hur det här blir. Då fick vi den där. Och här, ja, här var ett exempel då på att jag kan, då kommer jag få alla IMG-element kommer att sizas om. Så det är så fiffigt med jQuery, det sparar ju jättemycket kod. Allt sånt här som ger mig fler element, då slipper jag ju liksom en loop. Jag slipper iterera över ett resultat. Utan jag får liksom en lista, så det är väldigt kraftfull programmering och så här högnivå programmering. Jag får en lista med grejer, då vill jag alla objekt i den där listan ska få den här egenskapen. Det är oerhört smidigt och bra. Och sen vill man då, det här är intressant, jag hämtar body-elementet och sätter dess HTML till någonting. Det här visar effekten av att man manipulerar samma liksom program som körs. Så det gör ju att nu har jag inget kvar. Det finns inget, vad tog det vägen? Liksom? Så jag, man modifierar verkligen den sidan av den app man jobbar med. Ja, då gör jag ju reload här. Nu är det bra igen. Så några tankar kring det här. Nu tänkte jag annars avslut att vi har gått igenom jQuery och det här med så här selektorer och sånt. Då ska vi titta på jQuery Mobile närmare. Jo, först kommer den här, det heter kodstil, med det menas i det här fallet om man jobbar med HTML kontra JavaScript. Det är så här att de här biblioteken, nu har jag gått över till det här med mobila UI-bibliotek som gör att man får använda gränssnitt. Då det vanligaste är att man skriver sitt användargränssnitt som en vanlig webbsida, det vill säga i HTML. Men istället för att det ser ut som en vanlig webbsida om man skulle skriva det, så blir det såna här grejer. Det blir knappar och det blir lite så här titelrader och sånt här. Och jQuery Mobile, det använder just den stilen då. Så här kan ni se en liten jQuery Mobile-sida. Men det är ju saker före och efter här då, såklart. Mest före. Man inkluderar CSS-filer som jQuery Mobile CSS-filer och JavaScript-filer och så. Men en sida då ser ut så här. Att man har en div-tag. Och data role, det är lite special då. Det heter page. Det gör att jQuery Mobile känner igen det som en sida. Och så är det id, page, home. Ja, de här har jag bara, det där måste heta page. Det här kan vara vad som helst. Det kan heta Kalle liksom. Och det sättet man refererar till sidan, det gör att jag kan gå till den sidan. Och det ser vi då här nere. Så nu kommer en avdelning som heter content. Och det är innehållet på sidan. Och här är en rubrik. Och här kommer en list view. Och data inset betyder att den ska ha lite snygga kanter och lite rundade hörn, den här listan. Det kommer att bli en sån här lista helt enkelt. En sån lista blir det. Ni ser lite rundade hörn och lite kanter och sådär. Och de här li-taggen då, det blir såna här med pil på som man kan peka på. Och här är ju, här ger man id till sidan man vill gå till. Page 1, page 2, page 3. Och vill jag gå till page home från en annan sida, då hade man satt page home. Jag bara döpte dem så här med page så man förstår, det är ett id på en sida, så här prefix eller något. Vad det är liksom. Istället för att det bara stod 1 och 3.
Och jag kan som sagt ha flera sidor då. Vi ska titta mer på det här. Och tar vi något annat då, det här att man kanske som Sencha är ett bibliotek som är väldigt kapabelt och bra då. Men det är lite mer komplext och det är mer kommersiellt och sådär. Så, ja. Det är bra om man vill göra det är mer företagsgrejer. Det, alltså, det känns enklare att ha jQuery Mobile på kursen. Då. Men då ser ni att här är det JavaScript och inte HTML. Så ext är väl något objekt här då. Något globalt objekt. Och så säger man application. Och så kommer ett sånt här objekt. Ett sånt dictionary. Och då har man här namnet från applikationen med Sencha. Launch, då kommer en funktion. Det är vad som ska utföras när appen startar. Då har man create, som där x är ju som man kommer ihåg. Det är som dollar i jQuery. Så skapa någonting med en panel. Och den ska vara full screen. Och den ska ha en tabbar under sig. Och längst ner, och det ska finnas items i den här tabbaren som är home. Och det ska finnas och så vidare saker. Så ni ser att då är det också lite HTML-kod som ska finnas där. Så ni ser här en annan stil. Och då har ju de här två stilarna, ja, folk föredrar. Det finns för- och nackdelar. Och referenser på vad man gillar och så. Så man kan väl säga att en fördel med JavaScript här då, det är att ja, då har man programmeringsspråk. Det här är JavaScript-kod som man kan anropa vilken funktion man vill. Man skulle istället för skriva den här HTML-koden här för hand liksom, så skulle jag kunna ta anrop till någon server som jag hämtar HTML-koden ifrån, eller någon fil på mobilen som jag hämtar ifrån, eller någon funktion som genererar. Och då skulle det här bli dels kortare, och det är liksom kraftfullt, det skulle dynamiskt kunna genereras, så man kan stoppa in dynamiska data. Vad är det för temperatur utomhus? Vad är klockan? Vad är kompassriktningen? Så man har full tillgång till ett programmeringsspråk. Och fördelen med det här då, det är att det är ju, om man gjort webbsidor och jobbar med HTML, då är det här välkänt och det är tydligt så här vad dokumentet, sidan innehåller. Ja. Så det är lite beroende på vad man är van vid och så där. Och då har vi en demo här, jQuery Mobile Demo. Och då tänker jag, det är, finns, allt det här finns som sagt då. Ja, ni har ju också tillgång till det här helt enkelt. Och det finns, det här är ju väldigt enkelt då, med knappar. Så här ser knappar ut. Man kan ha teman, någonting som heter teman, och få olika färger. Och gamla jQuery Mobile, eller en äldre version, innan, nu, den nya versionen heter 1.4 och den som var innan då 1.3. Där så fanns det fem teman som följde med, liksom, med lite olika färger. Nu nya 1.4 har bara två teman, svart och vitt. Okej, okay, så det här är tema svart, tema vitt då. Och vad ni kan göra om man går till jQueryMobile.com då. Det är ju samma sida som, nu backar jag vilt här. Går man hit och klickar där, då kommer ni till jQueryMobile.com. Då kan ni se en sån här tema editor. Kan man göra egna färger och så på knappar. Det är roligt. Det har jag dock inte gjort här, utan vi får nöja oss med gråskala. Hur som helst, knappar då. Och man kan göra varianter på knappar, stoppa in ikoner i dem. Det här är också en knapp med en liten ikon där uppe. Och de kan fylla ut hela bredden på skärmen eller vara smalare, om det finns massa sätt att göra det. Sen kan man ha en lista, och det är ju helt enkelt en sån här lista då. Det är vanligt i mobilappar.
Och där kan man också lägga till ikoner och bilder och texter och göra en massa saker. Och en pop-up, det finns väldigt mycket mer än vad jag visar här idag. Men ett exempel är att man kan få någonting som visas på det här sättet. Det är också, det är roligt att åka till Norge då. Så i Sverige ser det ut så här. Gående hänvisas till andra sidan. I Norge så blir man bemött så här. Vänligen använd trottoaren på andra sidan. Det är skillnad, där blir man ombedd att vänligen, och i Sverige blir man hänvisad. Lite myndighets... Ja, ja. Så där är ju två knappar som visar en sån här. Så man har massa interaktionselement som är roliga då. Och den här bakåtknappen, den, dels kan man programmera den själv och lägga in den, men jag har gjort det här på ett sätt så att den automatiskt visas. Och den här knappen som går tillbaka till själva föreläsningen, den har jag gjort för hand då. Då tänker jag så här, att vi kollar lite på, nu ska vi titta på koden då. Och då tar vi view, page, vad har jag det då? Kan jag kanske högerklicka här? View, page, source då. Så om ni går in här och så tittar man på källkoden. Då kan vi gå igenom den lite här och se hur det går att läsa det här. Syns det? Så det är ett vanligt HTML-dokument. Det här är bra att börja med. Doctype där uppe, precis på det sättet. Det talar om att det här är HTML5. Och HTML5 är den nya HTML-standarden då. Så kör det. Sen börjar själva HTML-dokumentet och head här. Och titel kommer ju inte direkt att visas. Den visas ju om man kör det här i en webbläsare. Men kör man en sån här en mobilapp, då kommer man inte att se titeln bra. Sen har vi en intressant sak här. Tog ni upp det här med meta-taggar, Alex? Nej, ja. Inte. Ja, att viewporten, det är hur sidan kommer att skalas och anpassas. Så om man säger här, viewport och content här då, säger man width lika med device width. Det är den viktiga delen av det. Då kommer den att anpassas. Det är nämligen så att mobila webbläsare och sådana här webbkomponenter som man har då, de beter sig lite olika. Ibland skalar de om sidan och visar den i utzoomat läge. Och det ser jättekonstigt ut. Så därav att man använder det här. Och för jQuery Mobile så är det bra att sätta initial scale 1 och user scalable 0. Det betyder att den inte är, man kan inte skala om sidan genom att dra samma finger. Och att man har UTF-8 teckenuppsättningen. Sen kommer lite style sheet, och det, här kan du också titta på. Det är bra att gå till jQuery Mobiles hemsida och titta på deras exempel och utgå från det då. Då får ni det senaste liksom, för det uppdateras rätt ofta. Så först behöver man ett style sheet, och då får man ju se till att det här ligger då på ett ställe som man laddar ner det här, ett paket med de här filerna. Så det intressanta är ju filen här som heter jQuery Mobile 142. Minifierad style sheet. Det är style sheet som är lite ihopkomprimerat. Det är svårt att läsa det, men det tar mindre plats. Sen kommer själva jQuery här, behöver man ha också. De flesta så här bibliotek kräver att man använder jQuery. De bygger liksom vidare på det. Och sen så jQuery Mobile här då. Dess JavaScript-fil. Så det här är ju väldigt viktiga saker. Det är viktigt det där med device width, och det är viktigt det här att man inkluderar CSS och jQuery och sen jQuery Mobile i JavaScript-fil. Jag tänkte ganska ofta så hänvisar man också direkt till jQuerys egen instans av det här på hemsidan. Men nu när vi gör mobilappar så vill man gärna ha med sig så att allting är self-contained liksom.
Så att vi har goda skäl att plocka hem kopior av både Stylesheet-biblioteket och JS för våra ändamål. Ja. Och det kan vara lite meck det här och lägga dem rätt och så att, att skriva den här sökvägen. Nu, eftersom det här ligger på min hemsida, det blir väldigt många steg upp det här råkar ligga då. Där har de här punkterna. Det här betyder ju en katalog upp, en till katalog upp och en till och en till och fyra nivåer upp. Där finns något som heter LIBS som innehåller MAP, jQuery Mobile som innehåller MAP, JS som innehåller det här. Sen kan man om man vill här, här kommer en JavaScript-kod nu då. Då kan man sätta, det finns transitions som är fiffiga, jag har satt det till namn. Det kan man specificera både till exempel på en länk när man, alltså, hur ska, en transition är om sidan liksom, så, ja ni förstår, kommer in så här animeringar helt enkelt som ser fina ut. Det kan man ha. Men jag har stängt av dem. Och här var någon funktion som gör för att ska stödja så här swipe som inte används. Den här är tänkt mer för om man vill ha lite inspiration till labben. Så ligger den där. Eller använder, jag vet faktiskt inte om jag har, jo men här, man kan också kunna swipa mellan sidorna. Just. Kan det funka? Ska vi prova. Här är den. Ja. Ja, då kan ni ju ha lite inspiration från den koden då och göra swipe på labben. Jo, och nu är head-delen slut och så kommer både, vi ska se hur klockan är. Här kommer själva innehållet på sidan. Och nu, det här är då den delen jag visade förut. Data role page och så ID på sidan. Sen har vi här en fin sak. Det är en header på sidan. Det är det som kommer att synas högst upp där. Och data position fixed betyder att den kommer att ligga kvar även när man scrollar. Så ni kan tänka, nu tror jag inte det. Jo, vi skulle kunna titta på det. Om vi går hit, om jag scrollar här så ser ni att den ligger kvar. Den åker lite men det är Chrome som fipplar lite. Annars hade den liksom hängt ihop med sidan och försvunnit uppåt, den här titeln. Det var fixt, gör det. Sen är det själva texten i huvudet. Och sen kan man lägga in knappar här. Så då är det lite olika komponenter. Grunden här är ju en sån här A-tagg då. Texten som ska stå på den är lecture, för det är föreläsningen. Sen är det ikonen, det ska vara så här hem-ikon. Var ska den ligga, till höger eller vänster? Då används det här klassattributet för det då. Så UI button left gör att den hamnar till vänster. Och vart ska den gå? Den ska gå till index.html som är huvudsidan. Här då, i det här fallet. Så nu byter man till en annan HTML-fil. Så en jQuery mobile app, många sidor i en fil. Men man kan också byta till en helt annan sida. Det kan fortfarande såklart att man är kvar i sin app, men då blir det en ny sida. Så, som liksom, ja, det blir ny, man får på nytt inkludera ju den stylesheet och sådär. Och det blir annan JavaScript kanske och sådär. Och det, hur man, det smidigaste är att bygga upp sin app tycker jag som en sida. Men man kanske har behov av att göra flera sidor. Man har olika avdelningar i appen, är det bra. Och eftersom det här är en... Går man till en extern webbsida, alltså nu kommer jag in på massa detaljer, då är det bra att ange det här att relationen är external, rel external. Så varje gång man gör en länk till en sida någon annanstans är det bra att ange external. Men hade det varit två sidor inom samma app, då skulle man ha skippat det där externa. Det här... Ni märker att det blir mycket detaljer här. Och det här att man börjar hålla på med det här med external, det beror på
hur jQuery Mobile laddar sidan. Alltså det sker oerhört mycket under skalet här då. Så för att kunna göra sådana här transitions och animerade liksom sidövergångar från en fil till en annan, då laddar jQuery Mobile det här nya sidan först in då, då med ett Ajax-anrop, en ren teknikalitet. Alltså då har en sida och då kan man göra en snygg transition till den. Men man får inte ladda sidor med Ajax-anrop till, om de ligger på en annan webbserver till exempel. Alltså utanför appen. Då behöver man ange det här externa för att det ska funka på ett bra sätt. Men det här är ja, och det kommer väl att gå till så här att ni kanske stöter på en del konstigheter helt enkelt. Som det funkar inte och sådär. Det är ju så det går till. Men då så kan ni leta och fråga och läsa i dokumentationen och så. Så det här externa var exempel på den här konstigheten. Ja, sen kommer, det här är huvudsidan, så då är det knappar, listan och pop-up. Sen kommer sidan 1, det är där med knappar. Då kan ni se att man säger data role button. Och här satt ett tema också. På sidan 2, det är en lista här. Så strukturen är, den här grunden är en sida här, div-taggen. Så har man huvud och så har man innehåll. Och det här data add back button true, det är det som gör att man automatiskt får en bakåtknapp. Så det fanns även på page 1 en sån här. Add back button true. Så att komma igång med det här, ta kod och helst kod från jQuery Mobiles hemsida då. Om det är den aktuella. Och börja göra en liten enkel sida. Lägg till några sådana här knappar eller en lista med några sådana här knappar i. Så prova hur det funkar. Och det gör man ju sin webbläsare. För sen att jobba på mobilen, då får man ha en webbserver som man hämtar ifrån till mobilen. Eller som mobilen hämtar. Och vad har vi här då? Sidan 3. Ja, då är det lite sätt att visa pop-upper här. Och sen kommer de olika pop-upperna här. Det här är innehållet i pop-up 1. Det är någon bild där. Image unfriendly och image friendly då. Ja. Och sen är det slut på den sidan och så finns det inga fler sidor. Men så min tanke här är att ni kan genom att titta på de här exemplen då. Och att läsa på hemsidan så ska ni få till någonting. Och fråga Bobby och vad heter den andra? Christian. Bobby och Christian. Och ska vi nu gå tillbaks här. Jaha. Nu ser ni att backknappen, när jag har gjort swipe, så går ju backknappen tillbaks verkligen till föregående sidan. Och så småningom, nu kommer vi till. Och även här då såklart, view source, då gjorde jag så. Och då kan ni ju se själva, här ligger ju, ja här, det här kan jag ju säga, här ligger något för att ändra temat. På, om man vill ha upp en dialogruta för att ändra temat. Interaktivt liksom, ändra färg på knappen och byta så här temat. Då är det här lite kod som kan göra det. Men ni, då kan ni ju helt enkelt, ja, det är inte så märkvärdigt de här sidorna. Här är external för de går till helt andra webbsajter. Ja, på den vägen ner. Ska vi, då är det en kvart i nu snart. Vad har ni nu för, ska vi ta lite avrundning nu och frågor och så och kanske gå igenom något som har tydligt. Jag undrar lite kring så här, vad man ska lägga skript i sin fil. Mm. Högst upp eller längst ner eller spelar ingen roll? Det finns ju för det första två sätt att stoppa in skript. JavaScript. Dels med skripttagg där man inkluderar en fil. Eller så kan man ha en skripttagg där man bara skriver JavaScriptet rakt upp och ner.
Och vad folk brukar göra, det finns en trend mot att man lägger det sist alltså. Och om man ska inkludera det, vi tar den här då. Här är, nu har jag gjort att jag inkluderar grejer först. Alltså det är jättebra att göra det. Och då i head-taggen brukar man göra då. Men man kan även, och här kommer ett sånt här skript i head-taggen. Men man kan även både inkludera skript och skriva skript direkt i body-taggen. Så skulle jag inkludera ett skript, skriptfil sist, då skulle jag göra det sist i body-taggen efter den där taggen. Jag ska även inte göra det utanför body-taggen, även om det skulle kunna funka. Så i head-taggen eller i body-taggen. Och anledningen till att folk tar det skriptet sist är att, ja, då har sidan, om det är känsligt där med tiden det tar att ladda sidan, ja, då laddas sidan och den börjar visas. Så CSS vill man ha tidigt så sidan börjar stylas då. Men då om man har väldigt skript som tar tid att ladda, då kan man ha det sist. Till exempel så när Google har ju på, när man använder sig av Google Analytics och vill ha liksom lite tracking på, ja, vilka användare som är på en sajt. Ja. De var ju en av dem som började propagera för att skulle ligga sist. Av det skälet att då räknar man alla som faktiskt inte bara kommit till sidan och så snabbt klickat bort den innan den han laddade, utan faktiskt folk som har minst haft en chans att få se hela sidan. Så att det är väl en policyfråga också. Hade man lagt det först, då hade man kanske fått bättre stats. Ja. Och för fler användare. Och annars igen så blir det brusigt då, för då vet man inte hur många som har kollat på den här sidan som tyckte att nej, det var nog ingenting, jag går därifrån. Det kan vara att det var jättebra innehåll, men i och med att man aldrig lät den laddas fick man inte chansen. Liksom. Så att det är väl också, det är också en policyfråga, ja, liksom, vart man lägger. Okay. Ja. Men spelar det någon roll att du skapar en knapp eller något som använder ett skript som sen ligger sist i filen? Nej, det blir inget fel med det? Det spelar ingen roll. Nej. Så... Nu har jag ju inte gjort riktigt saker som anropar skript i det här. Då, det finns inga sådana här fina. Man kan se. Så vill jag ha en A-tagg här. Det här är en intressant sak. Och då kan jag ju säga on-click. Lika med, och sen någonting, alert, hello till exempel. Då anropar jag ju en snutt JavaScript sen när man gör något med tag. Jag kan också ha en, jag ska visa lite saker kring det här. Man kan ha button i en annat element man kan ha, och då lägger man av och klick där. Och sen är det klicka här. Och slut på button. Så i jQuery Mobile så kan man väl använda både button och A-taggar. Och ibland behöver man använda den ena, ibland den andra. Men det jag vill komma till nu då är att i det här fallet med A-tagg, man brukar ha href här. Det fortsätter här, href. Så vad fan ska jag skriva här liksom? Då kan man ange en sån här, ett sätt är väl att ange, man kan utelämna HRF, men det, jag har faktiskt inte till 100 förstått alla detaljer. Det är rätt snårigt här med CSS och JavaScript och HTML. Det är många standarder och många olika webbläsare som gör på olika sätt. Men det där betyder att det är en referens till den här sidan, så man kommer inte gå någonstans, utan däremot kommer man köra här skriptet. Och jag brukar göra så här då. Jag skriver så här. Hur skriver jag egentligen? Void, det här void, JavaScript. Ja. Jag brukar man kan skriva JavaScript colon void av noll. Eller av... Ja, man kan ha, just det, en annat sätt är att man skriver JavaScript colon och sen sin alert JavaScript anrop. Eller sin egen funktion liksom. Och det är en fråga där, att det här är min egen funktion. Som jag anropar här. Den behöver inte vara inläst i det när HTML:en visas. Men så här kan man skriva void om man vill, och noll.
Och sen så står det här tycker. Det här är ju väldigt speciellt där jag har skrivit kolon var. Jag tror att det var så. Mm. Men det här har jag framgångsrikt använt. Då, alltså det finns en anledning, man vill anropa någon JavaScript-kod, man vill göra någonting när man klickar på någon knapp i jQuery Mobile. Och den koden kan ju i sin tur göra så att man går till en annan sida då. Så man kan från JavaScript styra lite mer saker. Och då har jag funnit att det här är bra, för då får man så här highlight på knappar fint och så. Om man inte har med någon href-tagg utan bara har en klick, då får man inte att knapparna liksom lyser upp när man pekar. Då kan det här vara ett trick. Eller så skiter man i det här on-click och kör bara JavaScript och funktionsanropen. Men då, det anses inte vara så bra. Jag ibland har JavaScript-människor för sig att vissa saker är bra och ändå är inte bra. Sådär. Sen kan man lägga till såna här event listeners pratar man om också. Så om jag vill lyssna på klickevent, det kan man göra i JavaScript-kod också. Man behöver inte ha med det här alls på den här taggen. Så man kanske sätter ett id på den här a-taggen och sen till det id lägger man till klickevent. Det har jag inget exempel på, men det kanske kan jag stöta på. Så kan ni ju mejla om ni vill att jag ska skicka något. Upp någon webbsida. Ja. Jag tänker, det kan vi ju göra också lite till mans, att vi försöker använda det här socialt. Också om man hittar någon trevlig sida eller lägger upp någonting. Man behöver inte kryssa er utan att alla ska få e-poster. Men om man kan lägga den här på sidan så får vi se om KTO Social har en sån existensberättigande som vi vill ha. Men då är min plan att vi är klara helt enkelt. Så hoppas ni gör bra grejer.